Officiell början på det här projektet nu då. Vi ska haft sån jävla partyt ut då. Ska vi hiva den här? Lägga på taket, ja precis. Och sen de två kortaste, bra. Ja. Du finns vatten, ha fett. Åh, det är den av. Nej, det gjorde han fan inte. Va? Alltså, jag kan inte kablar. Kan vi ta bort den här på något sätt? Jag kollar, det är en bulta. Men, fuck you. Den här batterihyllan ska jag fan behålla. Den är användbar. Det är ingenting utav vad sitter med här. Sparka. Ja, det är en sån här. Vad i... Grogg. Bra, den sluring. Jaha, han sitter i skärmen. Han sitter i... Ner i kanten. Ja, exakt. Du får ta den på den här sidan. Did it die? Ja, den är till. Du måste bort med lyktan för att få det fronten. Ja, för det sitter clips till fronten under lyktan. Oh. Bra bil. Bra bil. Lycka bil. Så. Ja, det är en fylld där. Fucken! Klämde mig. Så, då är det bara den här, och det här blir problematiskt. För bulten jag kapar av på den här sidan för att den snurrar, den är under lyktan på den här sidan. Och bulten får ta bort lyktan snurrar också. Ja, spola detta. Ja, ingen kablar här. Okej. Okay. Men akta lacken, Mikael. Nej. Ja. Vad är det nu då? Jag vill inte mig. Ja, skärbord. Här uppe på mig. Men. Jävla skit! Ah, så! Fuck you! Fuck you!
släpper, annars är det... Gåna. Gasen då? Va? Gasen. Åh nej, vi har ett problem! Vad är det problem? Krängningshämman går ovanför kardan. Ah, just det, kardan då i och för sig, den måste vi ta lös. Ja. Slemballe. Aj, du byter multiremban här, var inte kul. Det är ju liksom... Var det där fan rasa? Nu är det någon som faktiskt är duktig. Vi bara, vänta, du är ju inte än! Nej, precis, vi tar lite grann på andra sidan, för den var... Han har tagit ner så fort jag blev lite... Blev lite blöft i byxan där. Känns som att de ska hålla längre. Men det är de inte. Nu sitter ju en här som kanske håller in någonting. Aha. Det måste jag ju. Ja, men det kan inte falla allt för långt för det sitter fortfarande fast i växellådan. Vad kan gå fel? Ah, han gör illa sig. Jag blir för skratta. Fick den i huvudet? Vad i helvete hände på den här sidan? Fick du bil i huvudet? Jag fick en jävla bil jävla i huvudet! Mikael, vad är det för? Jävla bil i huvudet! Flytta på bilfar innan den kommer sönder mig! Flytta på bilfar innan den kommer sönder mig! Fan var det? Det så länge han inte tittar ut genom skärmen så... Ja, men bra. Det är det bra. Ska det bara vara de här två då? Där tar vi hela det här fästet. Mycket lättare. Mm-hmm. Ja, det lär det vara. Och på den här sidan... Tänk när det tar vi också hela fästet mycket lättare. Testa. Han sitter fortfarande i lådan någonstans, men det, ja, du hade. Ja, det, alltså han rör sig ingenting på passagerarsidan. Det var plasten. Fan Micke, du har sönder plasten. Åh nej, inte plasten. Att det där gick. Wow, nu ska du bara få ut den. Ja. Mhm. Amur. Amur. Men. Mhm. Oh! Jag tänkte precis akta foten. Kan det är fint att hela bilen briser. Oj. Oh. Du vill bara kapa av fästet. Vilken jävla kammer du typ har. Men lyft karossen så. Så. Bultjäveln har ju vredes i... In i... Mm, vi ska haft ett stort koben med klyka som man kan bara... Ja men du är här nu. Den här bussningen. Oj. Åh! Den här är en sån här oljefylld bussning. Nej. Jo. Nej. Men kan du släppa från gummi eller? Men. Ja men jag kapar han väl då för helvete. Mhm. Jag hade gjort det från början hade varit ut. Ja, men du ska lyssna på mig. Ja men du vet ju hur det är. Man ska envisas med den lätta delen innan man gör. Ja, självfallet. Händer det någonting eller? Nej, inte med det här bladet, det kan jag lova. Kan du släppa? Vart är... Mm. Ah. Men snälla!
Det är typ, hur kan all plåt på hela bilen vara... Vänta, jag ska testa det. Tada! Jag löser problem! Hej! Han sitter fast någonstans. Ja, jo, det vet vi att han gör. Nä, vad fan, det är väl inte hela världen det här. Kabel här, va? Ta fram digitomen på. Det är vajrarna till växellänkage. Det är värmepaket. Det är kolkanisterskit. Ja, men kapa allting så nära torpeden som möjligt i slangmässigt. Det går ju att ha till sen något annat. Vad fan var det där för? Varför rinner det vätska nu? Det är soppa. Med egna händer. Ja, det här är definitivt soppa. Det luktar gott. Mums. Men f***. Kan du... Titta, just det, den här kabelhärvan här. Ja, men den blir... Och den jag vill att du skulle köra. Sågis. Om det blir en jävla spänstig kabeljävel. Ditt jävla skitgrej. Du är så frustrerad! Men skiten fastnar! Där då! Kapa där då! Oh. Just därför, håll fötterna undan Miklas! Ja, men jag gjorde det. Ja, det är bra. Gud, vad sliter. Ja. Wow! Ja just det, vet du vad vi inte alls tänkte på där? Rattaxeln. Så att jag vet inte vilken bit av den som... Ja, här är ju definitivt en bit av den. Men... Du använder originalet där då? Nej, det vet vi inte vad vi ska göra med den. Men... Allting BMW. Ja, men axeln hade ju kunnat varit kul för han röck ut den förmodligen upp under... Ja, vi får hitta på någonting. Jävla fan, ett rör över och svetsa ut för fan. Är lite skev så är det fortfarande rakt upp i ratten. Jaha, kan vi typ ta tag i varsitt ben och försöka dra ut den? Jaha. Kan vi ta på till en bil och dra av? Snäll. Nu blir jag överkörd, Micke! Perfekt. Bara lås. Fiffan. Sätt ner motorn istället. Varför? Vänta, hur fan sitter motorn fast i den här då? Där bak och... Ja, han sitter där bak, men en. Just det, sen är det en drivax. Vad sitter ni? Sluta upp med det där, jag blir nervös. Men nu la jag det i olja, växellådsolja, det är bromsvätska, det är... Glykol! Förbannat, allting rann ut samtidigt. Tvarta batteri. Ge mig. Hit maggan, men kom på dit då, snälla. Det ska sänka. Nej, jag är det. Aha, det gick. En. Den andra. Ja. Nej. Okej, sänk. Ja, lite till då. Ja, f*** jävla. F***. Ja, aggressivt. Ja, vad fan, då skruvar vi. Ja, här sitter du ska bygga en fucking V8 turbo och göra bakstriven Space Wagon. Jag tycker det är coolt att ha bilar, men jag hatar att bygga bilar. Kan du sänka bilen? Ja, ta den här. Vänta, en jävla... Men! Ja.
Det är masken som håller fast nu. Kolla, det kostar kik nu. Den här blir lite problem. Varför det? Ja, för den har ingen tryck på sig. Jaha, vad farligt det var! Det sitter fast i motorn. Det sitter fast med mer då. Ja, den här slangen här som går till dörren. Whoops. Den ligger så. Den kan vi... Lass fötter. Det är så här man tar bort motorn. Ja. Jag har aldrig tagit bort en motor på något annat sätt än så här. Sikta, ja, men den här är bra. Kan du... Släpp kostym. Kan du lugna ner dig och komma ut? Vad vill du med? Jag har inte sagt något. Det är du som har problem. Ja, ska du veta. Ja, det är du som har tagit på de här problemen. Det var jävligt dumt att ta med. Ja, det var det. Jag kunde inte bara nöjd med Bert igen. Du lär dig aldrig. Ja, det funkar. Nu är kniv. Här. Varför är den här kniven den sämsta kniven i hela Västernorrland på något jävla sätt? Det är typ en tredjedel kvar. Kan du lyfta nu? Kolla! Ja, bra. Ah, ah! Helvete! Micke, det här batteriet var ju tomt det ju. Det var grönt när från laddaren för fan. Det blinkar rött här uppe. Stoppa i det bättre. Det fanns på två batterier, ett som är laddit och ett som är tung. Ja men fan, det kanske är någon som har bytt redan faktiskt. Nej jag skojar bara med det, det var jävligt. Maggan, lägg ifrån dig kameran jävla och hjälp mig dra in den här. Men fuck you! Men fuck you, jag ska köpa pinnen i röven på dig. Då var det. Han ska tillbaka in så vi kan... Aha, okej! Okay. Fan vad, nu har du mashat framvagn. Ja. Fan vad äckligt, med jävla olja överallt. Fan vad jag hatar bilar. Du är i krig! Men din mammas... Du får lägga in en hata bilar. Min morsas, vadå? Din mammas barn är... Men det är väl jag! Det är du! Fuck you, jag trodde du var redo. Men ja, men jag var det, men sen är jag redo! Här är mina, jag har det. Ja, ja, kör! Jag sa ju det, du är så jävla långsamt. Bra då, Lasse. Åh, nej, det gick till sig. Vi styr växeln, så nu kan vi inte styra bilen. Åh, nej. Vad kan jag göra så här? Ja, kolla! Ja, jag sa ju åt. Åh, så, kik! Ja, nu ska jag bara träffa hår då. Kolla, ratten är rak och allting. Det är jättedåligt på beteckningen. Ja, du, den där saken tänker väl förmodligen... Det är ju 50-50 chans att den ens finns kvar där inne. Med tanke på att vi rök... Bara... Ja... Inte gjorde rätt när vi tog löst det. Oj, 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 aj, aj. Mitt... Det var inga problem där. Så många ringde. Och så var det där. Men nu, kan vi inte bara... Ja. Då har vi bara... Men den finns en liten två på den. Alltså, de har... Vi vill inte veta vart det är. Men vad vill du? Hej Lasse! Nu är han på G, va? Kan du inte härma en motor och så stick upp och... Men jag, nu kan jag ser det ju nu. Jag måste ju ducka. Han kan härma vad han vill. Han härmar GDI-motorn ändå. Ja, precis! Känner du dig säker där, Lars? Är du klar snart? Nej, för att jag försöker sätta dit en subframe med fyra hörn själv. Ja, men det är ju självklart. Jag har inga bräder. Lars hjälpte dig nyss. Ja, du säger han måste ju... Bak. Ja, exakt. Går det där eller bryter du av?
Nej, han ramlade in. Vilket jävla bra som helst. Jag undrar vad det var han tog i. Nej, ingen aning. Säkert ingen bra. Ingen viktigt. Ingen bra, ja. Nej. Och sen nu bara pling. Men billyft! F***, jävla f***, plåt, bult, jävla.